Jag är Greta Gris. Det här är min bror George. Det här är mamma Gris. Och det här är pappa Gris. Greta Gris. Herr Dinosaurie är borta. Herr Dinosaurie är Georges favoritleksak. Dinosaur! George älskar Herr Dinosaurie. Ibland försöker George skrämma Greta med Herr Dinosaurie. Åh, vad läskigt! Herr Dinosaurie sitter bredvid George vid middagsbordet. Ursäkta mig. Var det du, George? Eller var det Herr Dinosaurie? Dinosaur! George har till och med sig Herr Dinosaurie i badkaret. Godnatt, Greta. Godnatt, mamma. Godnatt, George. Och godnatt, Herr Dinosaurie. När George ska sova ligger Herr Dinosaurie tätt intill honom i sängen. George tycker om att kasta dinosaurier högt upp i luften. Sedan fångar han honom. Greta och pappa spelar luffarschack. Jag vann, pappa! Jaså? Bra spelat, Greta. George! George, men vad är det? Dinosaur. Nej, men har du tappat bort Herr Dinosaurie? George har tappat bort Herr Dinosaurie. Var inte ledsen, George. Vi kommer säkert att hitta honom. Det blir ett riktigt detektivjobb. Vad är en detektiv? En detektiv är en person som är duktig på att hitta saker. Jag är bra på att hitta saker. Okej, då får du vara detektiv. George, jag är detektiv. Jag ska hjälpa dig att hitta Herr Dinosaurie. Kanske det. Detektiven måste nog ställa lite frågor till George. George, var är Herr Dinosaurie? George vet inte vad Herr Dinosaurie är. Detektiven måste försöka lista ut vad Herr Dinosaurie är. Jag vet! Jag vet var han är! George har alltid med sig Herr Dinosaurie när han badar. Så han är nog i badkaret. Herr Dinosaurie är inte i badkaret. Nej. Jag vet var Herr Dinosaurie är. George har alltid med sig Herr Dinosaurie när han ska sova. Så han är nog i sängen. Herr Dinosaurie är inte i Georges säng. Vi kanske ska leta i trädgården. Ja, i trädgården! Jag tänkte just säga det. Var är Herr Dinosaurie? Det är väldigt svårt att hitta Herr Dinosaurie. Herr Dinosaurie finns ingenstans. George, visst tycker du om att kasta upp Herr Dinosaurie i luften? Den här gången har du kanske kastat Herr Dinosaurie för högt upp. Där är han! Där är han! Jag såg honom först! Bra jobbat, Greta. Du är verkligen en duktig detektiv. Dinosaur. George är så glad att han har fått tillbaka Herr Dinosaurie. Du kanske inte ska leka så nära trädet med en dinosaurie. Dinosaur!